Malmö FF laddar för Champions League spel med en bred trupp, nästan för bred. Tränaren Åge Hareide klagar på att laget har för många spelare i träning. Det blir ett problem för du kan inte ha 29 spelare under ett pass, säger han. Kvällsposten kan berätta en orsak till varför flera spelare som inte spelat en enda minut under hösten har valt att stanna i klubben. Man med FF delar nämligen ut en Champions League-bonus som förra året låg på knappt en halv miljon kronor per spelare oavsett om han startat alla matcher eller sett varje minut från sidan. Något som spelarna kom överens om under träningsläget inför årets säsong enligt källor till Kvällsposten. Konsekvensen blev att flera spelare stannat i klubben för att kunna hova in bonusen under gruppspelet. Malmös vd Niklas Kalnen kommenterar problematiken så här till Kvällsposten. Jag tror att om man som enskild spelare värderar de pengarna mer än sin personliga utveckling då har man kanske inte prioriterat rätt. Så det får spelaren själv fundera över.